När Albin Bengtsson tillsammans med sin hustru 1917 öppnade affär i Sennan var många tveksamma. ”Du kom inte att klara dig ett år”, lät det. Men affären fanns ännu kvar i början av 1970-talet och fortfarande var det Albin som då 80 år gammal stod bakom disken. Ursprungligen kom Albin från Virshult, men där hade han inte varit sedan 1913. Han jobbade yngre dagar en del år på Sennans tegelbruk. Affärsman blev han i samband med att han gifte sig. Svärföräldrarna hade affär vid dåvarande brädgården i Sennan och Albin och hans hustru byggde nytt och blev konkurrenter till svärföräldrarna. Även om kundtillströmningen var stark fortsatt i början av 70-talet insåg Albin vart det var på väg. Han ansåg det inte lönt att renovera eller bygga ut affären då stormarknader och varuhus skulle komma att ta över. Han hade också skurit ner på sortimentet. Borta var gamla tiders järnvaror, färgvaror och redskap till hästar och bensin hade han också slutat sälja. Men fortsatt reste han till Halmstad en gång i veckan och hämtade varor. Körkort hade han tagit redan 1923, och han var då den första i särnan som skaffade sig bil. Albin Bengtsson var också under många år aktiv i Köpmannaförbundet och inom kommunen för Folkpartiet. 1973 stängde han sin affär i Sennan och i december samma år avled Albin Bengtsson.